Ja, det går fel. Nu tar jag säkra för osäkert. Bromsskärmen är bara hastighetsrelaterad. 240 km i timmen, då ska den driva på. Men får vi åka 400 meter så gäller det att öka om vi ska komma upp till 140. Samuel Ayoub, Västerås, Toyota Supra, Jan Andersson från Angersson, Saab 9000. Han har uppdaterat med nya skärmar. Ja. Och en nog jag. De har han aldrig varit om. Är det det står? Kan vara. Ska man... Man ljudar alltså för att få in till det helt ordentligt. Jag tror det. Jag har lite svårt att säga rrrr. Som jag smålar. Men om man tar bokstäverna i ordning som du gör så är det... Yeah.
kortare bana nu så han fick en ännu bättre. Nej, men han står i tjejrunda 4 meter längre fram. Micke Jensen alltså som körde en 971. Och Boris.